God eftermiddag allihopa och välkomna till en comeback av torsdagskvarten. Och det är inte helt lätt att säga. Idag ska vi prata om lärsekvens. Jag heter Johan Busk och jobbar som pedagog på It's Learning. Och med mig har jag Lotta Sandén och jag jobbar också som pedagog på It's Learning. Vi har dukat upp ett innehåll och eftersom vi bara har en liten kvart på oss så tänker vi att vi sätter igång direkt och vi ska idag försöka svara på 4 stycken frågor. Vad är en lärsekvens? Vad kan man använda den till? Hur kan man följa upp? Och hur gör man? Och efter vi har stoppat inspelningen så har vi också möjlighet för er som är med live att ställa lite frågor och vi försöker svara på dem direkt. Och de här frågorna får ni gärna skriva under rubriken questions i den här GoToWebinar-panelen till höger. Men som sagt, vi har ingen tid att spilla. Och målsättningen idag den är ju att ni ska få lite smak på det här med lärsekvensen. En inspiration att pröva och om ni redan har prövat kanske jobba vidare med fler funktioner som man kan använda. Vad är en lärsekvens? Ja, man kan säga att det är en serie av undervisningsmaterial som är placerad i en ordning som eleverna måste följa. Alltså steg för steg. Och jag kan också sätta in en liten kontrollstation på slutet för att säkerställa att eleverna har lärt sig det jag förväntar mig. Och det kan ju till exempel vara en inlämningsuppgift. Men det är också möjligt att lägga till fler kontrollstationer på vägen om jag så önskar. Och det kan ju också vara så att jag kan ställa in så att systemet är den som bestämmer om eleven får gå vidare i den här sekvensen. Eller om det faktiskt är läraren som ska granska elevens alster innan den får gå vidare. Jag vet inte om det där är en jättebra bild på en lärare, men om jag säger att det är en lärare så kanske ni förstår. Jag kan också dela sekvensen, alltså efter en kontrollstation så kanske de som presterar väldigt bra får gå snabbare fram i sekvensen och tvärtom de som halkar lite efter eller inte har lärt sig så mycket som jag hade hoppats, de får repetera lite grann. Så till idag har jag och Lotta satt ihop 2 exempel om arbete. Det handlar om att skriva ett CV och ett personligt brev och det skulle kunna vara en enda lång sekvens men vi har gjort 2 olika sekvenser för att ge 2 lite olika exempel. Och det första exemplet där har vi då lagt till en blandning av resurser som ett Word-dokument, en webblink, en PowerPoint, en anteckning och slutligen då en inlämningsuppgift som avslutning. Och sen nästa lärsekvens, där har vi helt enkelt lagt in lite fler kontroller i form av diskussion, uppgift och ett test. Så vi hoppas att det här ska ge inspiration till att jobba vidare. Men vad säger du Lotta? Ska du ta och visa exempel 1 här? Ja, men det kan jag väl göra. Då gör vi det utifrån en kurs i svenska som eleven Kim är elev i. Och när hon går in i sin kurs så möter hon ju översiktssidan här där det finns en planering. Som också talar om att det handlar om att skriva ett CV och där hon har en knapp som hon kan sätta igång den med. Men idag så ska vi också utgå ifrån det lite mer uppgraderade planeringsverktyget. It's Learning håller ju på att uppgradera planeringsverktyget och när det är helt färdigt så ser det ut så här istället. Så vi utgår från detta. Kim ser alltså sin planering och att det finns resurser att ta del av och att hon faktiskt redan har gjort en av dem. Så kan det se ut i det nya. Men vi låter Kim starta och gå in i planeringen. Och då möter hon ett planeringskort som visar lite grann vad det ska handla om. Att hon ska få lära sig att skriva ett CV. Och så finns det då
lärsekvenser. Den översta, att skriva ett CV. Så Kim, hon klickar på den och sätter gladeligen igång. Och en lärsekvens, den börjar alltid så här. Att det står, din lärare har förberett ett antal resurser som du ska gå igenom. Klicka på starta för att öppna den första. Så vi klickar väl på starta då. Och ser att hon har fått ett Word-dokument att ta del av först. En ytterligare introduktion. Och i lärsekvenserna det är material som eleverna ska läsa, bara ta del av, inte utföra någonting med. Då ligger den uppe så här och efter en stund så kommer det fram ett meddelande att det finns ett nytt steg tillgängligt. Men slutför det här steget innan du går vidare. Och samtidigt så ser vi då nästa steg här i vänsterpanelen. Och så kan Kim gå vidare och fortsätta och möter då en inbäddad länk. Inbäddningen gör ju att länken finns här i It's Learning, att den inte poppar upp i ett nytt fönster eller så. Och detta är också någonting att ta del av. Läraren säger, navigera runt här lite grann, klicka och titta. Och efter en liten stund så kommer det fram ett nytt steg till. Och det steget är en PowerPoint-presentation som läraren också serverar. Och i den kan Kim navigera fram och tillbaka mellan bilderna. Som vi ser här längst ner, bild 1 av 6. Så kan hon bläddra fram och tillbaka och är ändå liksom på samma plats hela tiden. Och när hon har gjort det så kommer nästa steg fram. Och då kommer vi till den här som kallas anteckning på It's Learning-språk. Och en anteckning är kanske ett verktyg som förtjänar lite mer användning än vad det har fått. Men det är jättebra att använda när man har en del text att presentera och kanske också vill ha bild eller video tillsammans med den texten. Du Lotta, jag ser att det ligger en ny knapp här uppe till höger. Kan du berätta lite om den? Det kan jag absolut göra. Ni ser ju att det är så avancerad läsare på den där knappen. Och den kan Kim klicka på och få då fram en slags talsyntes som läser upp den där texten som står. Och där Kim också kan göra inställningar på hur snabbt det ska läsas och så vidare. Det är från Microsofts Immersive Reader som är integrerad här i It's Learning. Det är superbra. Så men, där finns det på fler ställen i It's Learning? Ja, det finns det. Bra. Vi kommer nog att se någon knapp till alldeles strax. Men det finns i även till inlämningsuppgift. Så när man skriver en instruktion i inlämningsuppgift så finns samma knapp att tillgå där. Och så finns den till våra anslag på översiktssidan. Inte med riktigt lika tydlig knapp, men den kan läsa upp anslagen också. Superbra. Och så finns det ju såklart i Office for the Web. Till exempel Word-dokument kan man också ha den. Kanon. Så precis, här ser ni ju då inlämningsuppgiften att skriva CV som ni vet ju att detta är sista steget i den här sekvensen. För Johan han spoilade det innan. Men ni ser samma knapp avancerad läsare här. En instruktion. Och också att under inlämnad fil så står det din lärare har skapat en fil där du kan skriva ditt svar. Öppna filen genom att klicka på knappen svara i inlämningsuppgiften. Så när Kim klickar på den där knappen att svara så får hon upp ett dokument som läraren har tilldelat en kopia till varje deltagare. Och tanken är då att
det är i detta dokumentet som Kim och hennes klasskompisar ska skriva sitt CV i, som en mall. Och här ser vi att det öppnas i ett nytt fönster. Och det gör också att det autosparas. Kim behöver inte spara ner det eller någonting, utan det sparas automatiskt. Och när hon känner sig färdig med sitt CV så kan hon bara stänga det fönstret och kommer då tillbaka till inlämningsuppgiften och kan klicka lämna in. Och när hon har klickat lämna in så kommer det upp från systemet, alltså från It's Learning. Det där var allt. Du är klar med den här lärsekvensen. Bra jobbat. Eller så kan det komma upp så här. Innan du kan gå vidare måste din lärare ha granskat ditt arbete. Och det där beror på lite grann vad man har gjort för inställning i sin lärsekvens. Hur man vill hålla eleverna kvar eller släppa dem vidare. Och för Kims lärare här, Albin, så kommer han att se på översiktssidan under följ upp uppgifter att det finns minsann ett CV som är inskickat och för honom att granska och ge respons på. Så där kan det gå till med en ganska enkel lärsekvens att ta sig igenom. Kan man göra det lite svårare, Johan? Ja, det vet ni, för jag har ju spoilat mig själv också, nämligen exempel 2. Så här kommer vi då ha 3 extra kontrollstationer där systemet släpper eleverna vidare, förutsatt att de uppfyller vissa kriterier då. Så vi är tillbaka i Kim och hon tittar på planeringen och hon går då in i sin andra lärsekvens, personligt brev, och som Lotta nämnde förut så får man alltid den här introduktionssidan att man ska gå igenom ett antal resurser och man klickar på starta. Och här har vi då återigen lagt in en anteckning. Ni märker att vi vill promota det här verktyget lite grann, speciellt nu när vi har stoppat in den avancerade läsaren. Men det här anteckningen har legat lite grann i skymundan, men har tack vare avancerad läsaren skulle jag vilja säga fått en liten revival. Så vi trycker på den lite grann. Nästa steg i sekvensen är en så kallad sida som egentligen är som flera anteckningar på en och samma sida. Jag kan alltså fylla med olika block. Och i det här fallet så har läraren lagt upp 4 stycken platsannonser som eleverna ska ta del av. Och de ska använda de här platsannonserna i nästa steg som då är en diskussion. Där de då helt enkelt ska fundera på vad är viktigt att lyfta fram om mig själv för de här olika tjänsterna på förra sidan. Och då ska de också bidra med ett inlägg i diskussionen här. Och de kommer inte vidare förrän de har gjort det. Så att det är en sån inställning man kan göra. När det gäller diskussion och lärsekvens, Lotta, är det något speciellt man ska tänka på där, tycker du? Ja, kanske lite grann ifall man jobbar i en verksamhet som har mer kontinuerligt intag och kanske att elever startar upp arbeten vid olika tidpunkter. För om jag är ensam elev som startar en sån här lärsekvens och jag är först att göra ett inlägg i en sån här tråd, då kan det vara lite mindre engagerande kanske att inte ha någon annan, några andra inlägg att se eller att kunna kommentera på eller så. Så det kan ju vara bra att man vet att åtminstone 2 elever kommer att starta det här arbetet ungefär samtidigt. Men sen så har ju diskussion en sak som andra sådana här flödesverktyg inte har. Och det är att det som eleverna använder för sina inlägg i It's Learning, det är texteditorn. Alltså den här Rich Text Editor. Där det går att göra annat än bara att skriva text, där man också kan till exempel spela in sig själv i tal. Så då kan ju elever som kanske skulle ha motstånd till att skriva något längre faktiskt kunna vara delaktiga på ett annat sätt.
Så det tycker jag är något att tänka på med diskussion. Det är ett väldigt bra tips. Tack. Vi går vidare i sekvensen och här kommer vi då till en så kallad uppgift som också är en väldigt bra verktyg i en lärsekvens om man vill skapa de här kontrollstationerna. Och en funktion som är väldigt bra med den här är ju då att eleverna själva kan markera en uppgift som slutförd. I det här fallet handlar det om att de skulle titta på en film innan de gick vidare. Men det kan ju vara i stort sett vad som helst som är den här uppgiften. Och om eleven då har fått tillgång till att markera själv, då kan de trycka ja och då blir också nästa steg direkt tillgängligt. Och i den här sekvensen är nästa steg också en kontrollstation, nämligen ett test som heter begrepp och ordkunskap som då handlar om termer inom arbetsliv. Och det här är ett litet kort test på tre frågor för det här webbinariet och ni ska inte ens få se alla de frågorna utan vi går direkt på sista frågan. Och Kim svarar och kan då slutföra testet. Och eftersom det är automaträttning inställt och Kim har dessutom alla rätt, ja då kommer hon vidare i sekvensen till nästa steg. Nu råkar jag ju veta vad inställningen är, nämligen att det krävs 60%, så det hade ju faktiskt räckt att ha två av tre rätt för att komma vidare i den här sekvensen. Så hon kommer till sista steget som handlar om personligt brev och där har då läraren också lagt till att eleverna ska utvärdera själva. Och det kan vara en instruktion om att de ska utvärdera allting i hela sekvensen eller bara just deras slutprodukt. Och när de då har lämnat in, då får de en länk till att utvärdera sitt arbete. Läraren då, när man har många kontrollstationer, kan ju få ganska mycket i det här blocket som vi kallar för följ upp uppgifter. Så här kan man ju tänka till lite smart att diskussion till exempel kommer inte upp där. Verktyget uppgift går också att dölja i inställningen att jag vill inte se när eleverna säger att de har slutfört hela tiden, utan man kan dölja det i själva uppgiften. Och sen kan man också tänka på att döpa rubrikerna så att jag enkelt ser att just det är en del av lärsekvensen. Jag behöver inte gå in och titta på det. Lite tips. Så, då vill vi följa upp. Hur går det för eleverna? Har de tagit sig igenom sekvensen eller hur det ser ut? Och i kursens 360-gradersrapporter under fliken sammanfattning, där kan man då se de olika lärsekvenserna. Jag kan också filtrera på dem längst upp. Och här kan jag då se hur många har slutfört hela sekvensen, hur många har kommit igenom vissa resurser. Och det blir också en grön bock när alla har passerat ett visst steg, så att jag får en snabb överblick. Och vill jag veta mer om till exempel vilka två är det som har slutfört, då klickar jag helt enkelt på visa information och så får jag fram att det är Kim och Amir i det här fallet. Så, hur gör man då en sån här lärsekvens? Det är superenkelt. Det är tre steg. Skapa en mapp, lägg in material och låt It's Learning skapa sekvensen. Ska visa lite snabbt. Här har jag då gjort den här mappen personligt brev. Jag stoppar in de olika delarna jag vill ha där. Spelar ingen roll vilken ordning, det kan jag ändra sen. Och sen väljer jag menyn med tre prickar uppe till höger och väljer skapa lärsekvens så sköter It's Learning resten. Och då får jag den här vyn. Jag kan med de tre prickarna till höger ändra ordning på resurserna och jag kan ställa in olika kriterier för till exempel det här testet som ni såg då att det skulle kräva 60% för att komma vidare. Annars hade man fått göra om testet. Längst ner så kan jag så slutföra lärsekvensen. Den är fortfarande inte publicerad så jag kan liksom göra färdigt en sekvens och sen välja att publicera den vid ett senare tillfälle. Och jag ser också i vänstermenyn att det står i kursiv text och kursivt It's Learning betyder ju generellt att eleverna inte kan se. Så jag väljer istället då att publicera det här och då är det synligt för eleverna. Och jag kan också lägga till den här lärsekvensen i
en planering till exempel. Så, det var en kvart på 20 minuter. Vi brukar inte riktigt klara 15 minuter. Vi har så mycket att berätta, så många bra saker. Så är det med det. För er som tittar på en inspelning på YouTube, så tack för att ni tittade.